svenska folket måste återvinna demokratin. Dagens politiker och byråkrater, de är angelägna om att behålla och att utöka sin egen makt. Men de har inte folkets bästa för ögonen. Polisen, den byråkratiseras och centraliseras. Det kanske fungerar när det gäller att skydda staten från folket, men det är en värdelös plan om det gäller att hjälpa och att skydda vanligt folk. Och trots de höga skatterna så tycks skolan, vården och omsorgen dras med ständiga problem. Och bostadspolitiken, den är ett totalt haveri till följd av en medvetet förd politik. Det verkar helt enkelt som om våra makthavare gör andra prioriteringar än ett samhälle som fungerar för folket. Byråkrati tillåts tränga undan kärnverksamhet och politiken överför ständigt makt från medborgarna till den härskande politiska och byråkratiska klassen. Dagens politiker och byråkrater, de tycks inte ens ha landets bästa för ögonen. För trots en allt oroligare omvärld så saknar vårt land till och med ett trovärdigt försvar. Istället så är vi ett militärt tomrum. Ett tomrum som riskerar att bli morgondagens slagfält. Nej, dagens politiker och byråkrater har som sagt inte folkets bästa för ögonen. Istället så betraktar man folket som undersåtar, som måste styras, kontrolleras och övervakas. Ja, svenska folket håller helt enkelt på att reduceras till skattebetalande boskap vars arbete håller den härskande klassen av politiker och byråkrater flytande. Svenska folket, med betoning på folket, måste återvinna demokratin och återupprätta de grundläggande samhällsfunktioner som man skulle kunna kräva till och med av en nattväktarstat. Och det här, det kommer att kräva en hel del engagemang och ansträngning. Det går kanske inte ens att rösta rätt eftersom de politiska partierna lider av kärnröta. Och det duger inte heller att rösta fram en stark man, för det vore bara att ersätta en överhet med en annan. Nej, demokratin, den måste återvinnas underifrån. Svenska folket måste konfrontera politiken. Den politik som idag kontrolleras av politiska broilers som saknar verklighetskontakt, som saknar principer och som saknar förståelse för sitt uppdrag. Och grundprincipen måste alltid vara att staten är till för folkets skull, inte tvärtom. Den enskilda människan måste vara allts utgångspunkt. Vi ska vara fria medborgare, inte undersåtar. Vi måste återfå makten över våra egna liv. Vi måste få göra våra egna val. Vi måste få ta ansvar själva. Vi måste ha rätt att bli lämnad i fred av överheten. Individen, hennes frihet och grundläggande rättigheter, de måste återupprättas i svensk politik. Och politikerna, ja, de ska nöja sig med att se till att samhällscentral verksamhet fungerar och att den ger valuta för skattepengarna. I övrigt så ska de lämna folk i fred.